Alltså detta är enda kuppen som jag inte fått en stjärna på. För den banan är så svår att vinna. Jag har tagit dåliga köra. Jag har inte blivit träffad av någon. Oj. Här. Så. Åh, jag får en item. Jag låg en banan. Åh, så kör jag in i röd. Ska jag nog klara av. Check på sätt på. Nej, för tajt! Thank you.
sexo purtroppo. Are the handfuls. What? Så här sista gången, här måste jag öppna. Thank you.
Що поминає банна голова? Сидят, фу, скоба, сад, нахуй.